Dells stora sommarrea i full gång. Vi har sänkt priset på laptops, mobiltelefoner, videokameror, tvättmaskiner, grillar och mycket mer. Elgiganten, det är dumt att betala för mycket. Skopunkten. Välj. Som vi säljer ut för bara 69 kronor. Rejält fodrad med... Som ketchup. Som ketchup. Fräschat och tillrätt. Onion är för här. Thank you.